Så, ett vanligt åttondelskomp som funkar till låtar som går i fyrtakt. Då börjar vi helt enkelt med hi-hat och bastrumma tillsammans. Sen blir det bara hi-hat. Sen blir det hi-hat och virvel tillsammans. Sen blir det bara hi-hat. Så hela mönstret ser ut så här. Bastrumma, hi-hat, hi-hat, virvel, hi-hat, hi-hat. Skulle man spela det här snabbare